Vad gör oss till mänska? I tider som detta. Vad skiljer oss från dyrna? Charlie. Sov. Hopp. Jag tror vi alla kan ha gått av ett litet avbräck för den skräckliga vardagen. Är du okej, Annie? Att överleva är inte nog. Vi människor tränger att följa. Hotellet är sen. Dere vill nå få ut ett masker. Det är skillnad mellan dere och skuespillet. Skuespillere. Mamma! Alice? Har du sett en liten jente, ja? Allt är en del av teatret.